Ska du filma på namn i bilen? Jag kunde absolut inte utföra några sexuella handlingar. Jag skulle vilja säga... Inte content för barn. Alltså jag ser helt galen ut. Jag har fyllt i mina ögonbryn innan ni liksom... Undrar vad fan det är som försiggår i det här ansiktet. Gymkläderna är på. Vi ska ner till gymmet. Jag har inte tränat på 3 månader. Alltså literally nu. Vi har en fullspäckad dag idag. Alltså det är så tight i det här schemat. Igår fick jag typ ett mental breakdown. För att, alltså gud, cry me a river. Jag fick en mental breakdown för att jag inte liksom, jag har inte haft så här mycket att göra på så jävla länge. Och idag så är liksom literally hela dagen så här bokad med både jobb och liksom personliga grejer i min almanacka. Så att jag tänker träning kan vara väldigt bra. Varför sitter du och skakar? Han blir så dramatisk när han fattar att jag ska gå. Det är helt sinnessjukt. Skitsamma, nog om det. Vi drar till gymmet och så får ni helt enkelt bara hänga med. Alltså jag tycker typ att... fan, det är svårt. Alltså många... Det här är så här liten skitdetalj vi håller på att tänka på just nu. Det är inte jätteviktigt. Alltså, det är inte många som har värsta grejer. Man vill bara ha en paus, liksom. Den här kameran lever sitt egna liv, minst sagt. Den bara stängdes av mitt i allting. Men vi är hemma nu igen från the gym. Alltså det är så jävla skönt efter, även om man... Alltså nu körde jag ju inte ens några vikter idag. Men jag känner ju att jag har väckt mina muskler till liv. Alltså, fy fan vad det bränns i stjärten. Alltså på det så har jag ju de här kolsvarta ögonbrynen. Alltså jag går bara igenom en period just nu där jag bara känner mig så här fett äcklig. Jag vet inte vad det är. Alla har väl sådana faser i sitt liv. Alltså vi ska ju fota vårt poddomslag idag. Vad kul! Och sen så ska vi gå på terapi också. Så vad ska vi äta nu? Alltså gud nej, men jag kan inte med Bruna. Alltså jag får panik. Alltså... Så. And some granoli. Så. Alltså, vad fint. Vad var det där för crunchigt? Gud vad gott. Jo, står ni båda och slickar varandra snopp? What the fuck man? Jag har alltid sagt det, I think Biggie is gay. Hej, Jasmin. Jag kommer Jasmin, ja. Tack så jättemycket. När tror du vi kan vara på adressen? Ungefär. Jag ska se om vi kan teleportera oss. Ja. Kör olagligt. Jag ska gärna tappa sitt körkort. Ja, allt för att vi ska kolla om jag har cellförändringar i min Bonani. Ska du filma Bonanin i bilen? Nej, okej, han bara ska du filma Bonanin i bilen. Alltså vilken legendarisk chaufför. Är det Lars vi har? Ja, ah, men Lars du har ju kört mig förut. Ja, Borat heter jag. Ja, det är ju för du som älskar mopsar. Ja. Jag var ju med min lilla hund här förut. Ja, kommer du ihåg när han lilla miniatyr? Ja, han är så rolig, Eileen. Han har såhär... My name is Borat. I drive Mrs. Bonanni. She's going to investigate her pleasure cave. Alltså, den här chauffören är sån legend. Han har ju kört mig förut. Alltså, han är helt otrolig. Och jag är här 13.07. Jag kommer inte filma här inne för det är liksom ett sjukhus. Men så vi hörs efter min cellprovtagning. Det gick bra. Alltså, det är alltid... Oj, hur ser håret ut? Det är alltid lite obehagligt. Alltså, jag tycker inte att det gjorde så ont förra gången jag gjorde det här. Men nu gjorde det fan lite ont. Jag ska inte ljuga. Nu åker vi tillbaka hem. Det här gick ju skitsfort. Så nu är ju klockan ingenting. Alltså det gick ju literally på 5 minuter. Så att jag ska hem och fixa mig. I lugn och ro. Så att vi känner oss snygga. Inte för terapin. Men så att vi känner oss snygga inför plåtningen sen. Det kommer dock vara en makeupartist på plats. Så jag tänker att. Eller jag vet inte om hon kommer vara på plats. Men jag tänker att det kan vara bra. Och vara så fin som möjligt. Så att man inte blir stressad sen. Så får jag ta med mig lite smink. Ifall att det blir en cry session hos terapeuten. Det vet man ju aldrig. Så, let's go home and make up the face. Alltså det stod ett så gulligt bud utanför dörren när jag kom hem. Kolla så cute. Alltså, känslan när gumman fick på sig lite smink. Alltså bryna ser ändå helt okej ut nu när jag är make-up tycker jag. De är fortfarande väldigt... Alltså jag är så trött på ditt skäl. Om det finns någon hundexpert som tittar på det här. Alltså det spelar ingen roll vem vi går förbi som har en hund. Alltså han blir galen. Det är så här... Man bara, mannen, vem fuck tror du att du är? Vi ska boka en taxi snart. Och du ska få följa med till terapin. Och du ska få middag innan också. För du ska, det blir en sen kväll.
Men jag känner mig så, alltså gud, jag ska bara börja hela jävla fucking vloggen med att sminka mig istället som jag har gjort tidigare. För då känner jag mig lite mer som en människa. Alltså jag vet inte, det är, ni vet när man går igenom en period, inte för att man ska vara ytlig och sådär. Ni vet att jag skiter i, jag har ju visat mig alla lägen för er eftersom jag har haft YouTube-kanal i så många år. Men ni vet när man känner att man är i en period där man själv är såhär, I'm not feeling myself right now. Då ska man fan med bara sätta sig och ha en sminksession. Jag ska dricka upp mitt kaffe, sen bokar vi en Uber. Ska packa klart och sen drar vi till terapi. Gud vad det ska bli skönt att gå i terapi. Alltså I'm looking forward to it. Det var fan inte igår. Sådär ja hörni, nu är jag klar hos terapeuten. Alltså det gick så jävla bra. Alltså det känns så himla skönt att vara igång med terapin igen. Och jag ska fortsätta gå nu igen en gång i veckan. Och jag har verkligen, alltså jag har saknat min terapeut så mycket. Han är verkligen otrolig. Så att det känns så bra. Nu sitter vi i en Uber på väg till fotostudion. Sara är redan där med sin mamma Ställs och vad fan, ja, någon mer bara. Så att vi ska svira om där, bättra på sminket lite och sen kör vi fotoshoot. Och Biggie är med, han var jätteduktig. Du var så duktig. Du har också varit på terapi. Alltså hur redo är vi för det här poddomslaget? Men det kommer bli så kul att, alltså, att vi har blivit med podd. Här har vi livets make-up-artist också. Vinkeli vink vink vink. Och världens bästa fotograf, Jonathan, han har ni träffat för. Kolla på de här bilderna han har tagit på Ställs. Alltså det här är sjukaste jag har sett. Alltså gumman här har bättre på min make, det behövdes kan jag säga. Det var, alltså jag har ju börjat göra min bas lite annorlunda så jag blir ju oftast lite glansig liksom. Och då, vad ska du ha på dig på bilden? Det där eller något annat? Nej men vi har ju tagit nu några lite så han sa att du kan byta till något. Ja, nu vill ha fler tänker du. Mm. Jag har faktiskt en väldigt liten näsa. Men... Du har en väldigt fin näsa. Tack. Får vara halviran igen då. Jag fick mammas näsa faktiskt. Men min pappa hade inte så här jättegrov irani. Nej. Irani. Ja men alltså det är ju många, många tror att jag har opererat med näsan, men jag har inte gjort det. Faktiskt inte. Det är den enda lilla delen vi har behållt. Någorlunda naturlig. Jag börjar köra mycket mer, skiter i fillers, jag kör bara botox. Okej. Det är mycket bättre när man blir äldre. Ja. Annars är man äldre. Jo, men minivarianter, inte några så extrema doser. Nej, verkligen så här, baby botox. Men kör du lipflip då? Jag gjorde det, men så råkade jag göra lite för mycket nu när jag åkte till Frankrike. Jag bara, no, not again. Du kunde inte le. Jag kunde inte göra ett skit. Jag kunde absolut inte utföra några sexuella handlingar. Jag ville ju säga det, men jag vill inte vara den som sa det. Inte content för barn. Men man liksom människa är. Lite där framme. Mm, lite volym. Ja. Jag kände att du behövde det. Ja, den här lilla looken som äntligen har vuxit ut nu. Jag fick ju för mig att göra en sån breakup glow up för ett år sedan. Jag är ju för över ett år sedan när jag har suttit med mitt ex. Så jag gjorde en gardinlugg. Alltså fucking sämsta beslut jag tagit i mitt liv. Varför? Nej, men det var så jobbigt att styla den. Det var ju snyggt första dagen liksom. Sen när man skulle styla den, och fan blåsa ut och hålla på. Nu är det typ chill för nu har det vuxit ut. Men alltså jag fick panik i början. Jag bara, vad har jag gjort? Det är ju verkligen inte säkert. Inget tur på kvar. Ja, nej, nej, nej. Det går inte. Vilken profil är min? Viggy! Man gör det, eller hur? Jonathan, kan du sätta på min kamera? För jag vill göra en liten reel av det här. För det där såg väldigt vackert ut. Kanske gulligare så här. Att han typ, förstår du? Eller vad tror du? Hej! Hej mamma! Jag älskar! Den där kan vara på podden. Nej, men jag älskar det. Alltså vänta, jag fucking dör. Alltså stackars chugging och jag bara hjälp, Biggie flyger. Alltså också du är helt oförut. Du bara Greta Gris. Det här är så jävla bra. Vi har ju bilden. Ja. Jag är helt säker på att vi har den. Vi kommer köra lite varianter där vi klipper in lite olika. Vet du vad de här heter? Babblarna. Diddy. Det här är alla mamma kan där. Vad fan är det? Alltså vi är äntligen hemma. Alltså både jag och Biggie är slut. Jag tog ut honom på en sista kissrunda nu, men sen kände jag bara nu får det vara nog. Ska jag skölja bort det här sminket.
Så behöver jag sova, känner jag. Alltså jag är så trött. Vilken jävla dag vi har haft, hörni. Otroligt. Och den här bilden, alltså den kommer bli så bra. Det var så kul att jag råkade tappa Biggie på en bild. Alltså vänta, jag fucking... Ja, det blev i alla fall exakt så som vi hade tänkt oss. Och jag tänker att ni får se. Men sluta nu, alltså jag... jag bara kände hur min energi gick från att ha... Alltså jag har haft sån hög energi hela dagen. Så nu bara... kraschar jag. Så att jag säger godnatt där. Och så ses vi i nästa video.